ska ikväll ta er med på en resa till Lettland, till Lubulti, tillsammans med några män här från Larsmo. Vi var där senaste år i anledning av att vi skulle renovera deras församlingshem. Här har vi just lämnat hamnen i Tallinn och åker genom stan på väg mot Lettland. Här har vi nu hastigt kommit fram till Dubulti kyrka i Jurmala. Den kyrka som är vår vänförsamlingskyrka. En kyrka som är från början av 1900-talet. Här ser vi lite av omgivningen, parken runt kyrkan. Här i bakgrunden ser vi järnvägsstationen. Och det hus som vi har här framför oss just nu, så det är församlingshemmet som vi då ska ta itu med. Här är vi på väg in i kyrkan. Under ockupationstiden var den här kyrkan beslagtagen och fungerar som ett ateistiskt konstmuseum, men har fått tillbaka och nu fungerar som församlingskyrka några år. Här ser vi altare som är byggt av olika delar. Orgelfasaden. Här har vi kyrkorummet från orgelläktarens sätt. Här har vi förflyttat oss till församlingshemmet. Vi befinner oss i själva samlingssalen, det rum som vi ska börja med. Här tittar våra män på väggarna för att se om det finns något fäste att spika fast gipsskivorna i. Här tittar vi oss omkring och försöka få en uppfattning om vad som borde åtgärdas. Just det här stället ska bli ett tvättrum och WC, men till det är det ännu långt. Här har vi samlats till middag. Vi fick väldigt mycket och god mat under vår vistelse där. Och här håller vi nu på att tömma bussen. Vi hade en hel del material med oss och vi hade olika lådor med mat och med kläder och annat som människor hade samlat ihop för att skicka. Här har vi församlingsbor från Dubulti som hjälper oss. Så här såg det ut inne i kyrkan när vi hade staplat upp alla lådor. De här lådorna som syns här rakt framför oss, det är moderskapslådor som hade gjorts i Boson. Här har vi några glada ungdomar som gärna tog emot paket och hjälpte till att bära. Vi besökte också olika hem. Ja, vi sov ju i olika hem. Och här är några av oss hemma hos familjen Schwalbe.
Jag har kommit fram till söndagen och gudstjänsten har just börjat i Rubulti kyrka. Det var en gudstjänst som innehöll både dop och nattvardsgång, så man kan säga att det var en fullständig högmässa. Här har familjen kommit fram med sitt barn till altaret för att dopet ska förrättas. Predikan som denna söndag undantagsvis hölls på svenska tolkades till lettiska församlingens föreståndare Kirts Petersons. Finland på Lasmo församling. Nästa jums dags sveciens på Suomis på Lasmo dags. Det är väldigt roligt för oss att få vara här tillsammans med er idag. Nu har vi kommit fram till nattvardsgången. Församlingsborna har kommit fram till altarrunden och knäböjer för att ta emot bröd och vin. Altaret som syns i bakgrunden är hopplockat av olika stenblock. Under ockupationstiden var detta altare, fanns det på många ställen sönderplockat, och nu har man tagit fram de här gamla stenarna och sammanfogat det till ett altare. Det är egentligen en mycket bra bild av hur en kristen församling ska fungera, av levande stenar. Baka i församlingshemmet, det är kyrkkaffe med sång av barnkören i församlingen. Thank you.
gör vi en liten rundtur i grannskapet här är vi utanför Slåka kyrka som är Jakobstads svenska församlings vänförsamling. Slåka kyrka ligger ett tiotal kilometer från Dubulti kyrka men i samma stad. Åker vi vidare. Vi fortsätter rundturen i grannskapet. Det är en härlig vårdag. När vi kom till Lettland så kan vi säga att då kom också vårvärmen och naturen höll på att vakna till liv. Så det var en mycket fin tid vi fick vara där. Och det är någonting av det som vi också ser på de här bilderna. Hur gräset blir grönt. Och småningom också bladen håller på att spricka ut på träden. Omgivningen består till stor del av gamla egnahemshus. Här har vi nu kommit fram till en annan församlingskyrka. Det är Kemeri kyrka. En församling som också har samma kyrkoherde som Dubulti församling. Det är mycket vanligt i Lettland att en präst har 3, 4, 5, kanske 6 församlingar att sköta. Prästbristen är fortfarande stor på grund av att det var mycket svårt att få utbildning under kommunisttiden. Här är vi ivrigt samspråk med kyrkoherde Valdis Amols. Det luktar ett ägg. Det är bekant om sulfur på latinska. Här har vi en svavelhaltig källa framför oss som också sägs ha läkande verkan. Vi försökte smaka lite på vattnet men det var inte mycket att ha i munnen faktiskt. Solen var ganska stark som ni ser. Här står vi nu framför ett mycket stort sanatorium som tyvärr är stängt på grund av penningbrist. Det var en imponerande byggnad, byggd någon gång på 30-talet, men står alltså idag helt oanvänd. Det här som vi nu ser det illustrerar mycket av situationen i Lettland just nu. Här har vi kommit tillbaka till församlingshemmet och nu har det städats bort lite där och nu ska vi börja med det som vi egentligen har kommit till Lettland för. Vi ska börja med att renovera. Här har vi redan hunnit sätta upp gipsskivor på väggarna. Och vi håller på och spacklar för att småningom kunna sätta också en glasfiberväv på väggen och sedan måla. Här är det Alfons Sundström som är i verksamhet. Det behövs händigt folk, men det finns det ju här i Larsmo. Så det var inget problem att få karrar som kunde komma med på en sån här resa. Också församlingens karrar
en del av dem fanns där med oss och hjälpte till. Så att vi var ganska många som höll på. Och fastän vi inte hade mer än 3 dagar på oss, så fick vi ändå det här rummet någorlunda färdigt, förutom korkmattan som vi inte hade med oss. Den lämnade till senare. Uppvärmningen i församlingshemmet på den kakelugna. Här var det nu en kakelugn som kom till att kunde tas bort. Och vi hade lite svårigheter att veta hur vi skulle göra. Här tänkte vi om vi skulle kunna helt enkelt vända ner den. Men märkte snart att det skulle bli allt för farligt. Men Alfons Sundström, han visste på råd. Vi plockar ner den helt förbi. Här är det Sven Åbacka från Korsholm. Gammal lärare i yrkesskolan i Vasa. Det gällde också att ta fotografier från det som blev gjort. Igen när vi samlade kring matbordet. Och det var alltid ett roligt bord. Dubbulteförsamling ligger ganska nära Riga, huvudstaden i Lettland. Här är det fönsterkarmar, fönsterbågar egentligen, som får sig en uppputsning. Passerar i glasfiberväven på Ipsjip. Så här såg väggarna ut innan vi satte dit skivor och glasfiberväven. Samlingen har inbjudit ensamstående mödrar, bland annat från grannskapet, för att
de ska få den hjälp som den här lådan kan innebära för dem. Det tyckte jag att vi att var ett mycket bra sätt att använda de här lådorna på. De använde dem som ett evangelisationsmedel, kallade dit människor utifrån. Och här får de nu ta var sin låda. Här i förgrunden har vi diakonissan Anita som övervakade att allt gick rätt till. En del församlingar i Lettland har ingen egen kyrka. Här ser vi Bulduri församling, en liten bibelstudiegrupp som är samlad här utanför kyrkan. Per-Ole Ekstrand som putsar fönster. Här är det församlingsbo som putsar en dörr. Det fanns mycket gammal färg att ta bort. Arbetet framskrider. Här har väggarna blivit målade. Och likaså taket. Ja, ännu är inte riktigt allt klart. Gustav Varin håller på med sin rullpensel. Betydligt ljusare har det blivit och betydligt bättre än vad det var när det började. Här har vi dem som skötte om oss vad maten beträffar. Som jag sa fick vi både mycket och god mat. Och det var det här som skötte om att det blev så. Det var församlingsbor som villigt ställde upp för att sköta om den saken. De fick en kram, det var de säkert också värda. Vissa blev också närmare bekanta än andra, som vi ser. Gemenskap var ett ord som man kan säga att sammanfatta väldigt mycket av det vi upplevde
Vi kom väldigt nära våra vänner i Dubulti. Och vi fick också uppleva att de har väldigt mycket att ge oss. Det är inte bara vi som ger. Utan jag tror att de som var med på resan efteråt upplevde att det var vi som fick mest. Här börjar vår tid nu vara till ända och vi har pratat bocka i våra brev. Här är vi samlade till avslutningsfest. Vi är samlade i den nyrenoverade samlingssalen i församlingshemmet. Alfons Sundström har gjort en dikt om vår resa. Och han håller här nu ett kort anförande om vad det har betytt för honom att få vara med. Det är församlingsföreståndaren Gils Petersson som tolkar. Men jag hoppas att vi mötas en gång i härlighetens himmel. Men dess sälkommer så byggs i mig. Jag och mina arbetskamrater får tacka er för all den värme och omsorg som vi fått erfara. Vi pateikties par visu siltumu, visā rūpē, ko mēs esam šeit izjutuši. Må Guds välsignelse vila över er och er församling. Lai Dievs svētī paliek pār jums un jūsu draugs. Salmen Härliga i jorden har samma melodi också på lettiska som vi märker. Vår resa närmar sig sitt slut. Här sitter vi i bussen igen och är på hemväg något trötta. Men med många fina upplevelser i bagaget. Mycket intensiv vecka. Men jag tror att det har varit en vecka som gett mer smak.